Men än så länge befinner oss i semifinalen med Linus Fredriksson. En herre med gedigen vintersportbakgrund. Det är hockey, det är utförsåkning, längdskidor, men också lite golf och vanlig gymträning. Och snabb var han i kvalet. Jag har typ knappt någon minne av banan. Jag vet inte ens vad jag satt fötterna eller vad jag har gjort. Det är bara tunnelseende rakt igenom. Och när man trycker på knappen, det är då man börjar andas. Andra banan kommer gå stenhårt på tid och då kanske jag kan gå vidare till final. Och gå ut till finalen, då blir jag farlig. Linus Fredriksson i semifinalbanan. Ja, han kör utfallstil i spindelgången och det går bra. Vilken stil hade du kört om du skulle gjort den här? Ja, jag har ju redan gjort den här och jag gick upp i utfallsgång, men sen så klättrade jag parallellt igenom. Men det gäller att vara snabb genom den, för annars får man väldigt mycket mjölksyra. Det gäller att vara snabb genom den och det gäller att kunna springa 4,5 meter rakt upp i väggen. Oj! Och det kan ju Linus utan problem. Linus Fredriksson. Ja, håller högt tempo. Märks att han håller på med uthållighetssporter. Framme vid laxtrappan. Mycket bra teknik här. Jag undrar lite över hans överkroppsstyrka, men det här kommer gå bra. Det går bra. Mellantiden då? Ja! 2.07,80 för Linus Fredriksson. Han är snabb! Över till armringarna. Där, ja. Snabbt över första böjen. Det där klarade han riktigt snyggt och den också. Det ser faktiskt väldigt enkelt ut för Linus. Ja, den här är inte enkel. Nej, jag vet det, men det ändå, han får det att se enkelt ända tills dit när han stöter på patrull lite grann. Ja, det här är mjölksyra. Sista biten här. Nej! Jag trodde, vad står jag och säger, det ser enkelt ut. Men det såg enkelt ut, ja. Fram till precis slutet. Han var ju blixtsnabb upp till ringarna. Laxtrappan, helt fantastiskt, men sen börjar jäkla sista metern. Och då var det kört. Då var det kört. Vi ser här hur han fokuserar på vänsterhanden. Ja, för att lyfta fram höger, ja, men det orkar han inte, nej. Då kan jag ändå med att Linus kräver sig in på en fjärde plats i kraft av sin mellantid. Oh! Tveksamt dock om det räcker till final. Idiot. Idiot. Nej, Morten, sitt kvar, sitt kvar. Han sa till sig själv, det var inte till dig alltså.